fick Sam lämna Frisco. Det var året 92. Med George Pratt, hans partner, för att Alaska nå. De krossat Yukon River och hitta en mängd med guld. Just nedanför White Mountains, ja, mot Sam och George var lyckan full. De vandrade över bergen, bort mot dalarna i norr. Och George vaskade guld i floden och i berget Kötsensborg. Under norrskens himmel hördes vargarnas skrin och en hungrig lo. Men Sam McCord grävde mycket guld, det var ingen rast, ingen ro. Just där floden sig krökte fanns guldet han sökte. Och i Alaska gick ryktet om hans fynd. Bom, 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 bom. Och i Alaska gick ryktet om hans fynd. Big Sam hade funnit mera guld än någon annan. Han blev rika karen, men vad fanns hans Marianne? Som sagt, hon skulle vänta tills dagen då han kom igen. Han sa till George att bättre var ett hjärta av guld att få. Allt guld som han hade funnit i Alaskas kalla jord. Alltsammans han gärna bytte mot ett enda litet ord. Från en flicka som han sökte varje dag från hans Marianne. Och så en kväll, just när solen sjönk, fick han se en syn så grann. Just där floden sig krökte, kom flickan han sökte. Genom Alaska, hon hade följt hans spår. Bom, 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 bom. Genom Alaska, hon hade följt hans spår.